Då ska jag bestämma det största värdet funktionen m kan ha. Om funktionen m är 0,7x plus 0,7y. Så här får vi göra samma sak. Det största värdet finns i något av de här hörnen. Och det hörn vi definitivt kan säga att den inte finns i, men vi räknar ändå ut den. Det är origo här 0, 0. Då ska vi se här då. Vi ska ta 0 gånger 0,7 gånger 0 plus 0,7 gånger 0. Det är lika med 0. Och så sen så tar vi de här olika hörnen allt eftersom. Så får vi 0,700. Så får vi m-värdet 0,7 gånger 0 plus 0,7 gånger 700. 0,7 gånger 700, vad kan det bli? Jo, det blir 490. Och sen har vi 600, 900. Så m-värdet blir 0,7 gånger 600 plus 0,7 gånger 900. 0,7 gånger 600 plus 0,7 gånger 900. Det blir 1050. Så tar vi nästa. 1000 här. 500. Så får vi m-värdet 0,7 gånger 1000 plus 0,7 gånger 500. Och det borde bli samma sak. Plus 0,7 gånger 500. Det är också 1050. Och man ser att det blir samma eftersom det är samma koefficient före x som före y. Och summan här 600 plus 900 det blir 1500 och det är likadant här. Så det borde bli samma resultat. Men det är ingen fara. 1000. 0. Så m-värdet är lika med 0,7 gånger 1000 plus 0,7 gånger 0. 0,7 gånger 1000, det är 700. Så där. Så största värdet, det får vi där och där. Så vi går ut här efter den här linjen här och det gör ingenting att vi får två stycken punkter då där vi får samma resultat. Men vi skriver här då svar. Funktionens har sitt största värde som är 1050. Så där.